Nej, men nu är man igång. Skönt att börja med dubbel. Så nej, det kändes bra faktiskt. Så singel imorgon, så det bara jobba på. Har du kört dubbel med din klubbkompis? Ja, Julie Terchiska. Vi spelar serien tillsammans. Så det blir jättebra träning att spela i den här tävlingen. Du möter en kvalspelare. Mm. Förväntningarna inför den matchen? Nej, det är bara att köra på. Det finns inga förväntningar. Bara jobba på det man ska göra och bara göra sitt bästa. Hur är formen och hur har det sett ut den senaste tiden? Det har faktiskt gått framåt, så jag har utvecklats ganska mycket tycker jag själv. Jag börjar klättra lite på rankingen, så... men man är inte nöjd där, utan det är bara att fortsätta jobba på. Så... men formen är god faktiskt.